Det är dagens grej. Kom och trolla en grej för mig. Hej, hej, Conny Ray. Idag tänkte jag visa er mitt magiska rör. I det här röret så bor det en liten gubbe. Nu ska ni passa på. Vi ska ta det här snöret och knyta runt röret så. Ni ser att det är en riktig knut där. Nu är det så att den här gubben, han är lite morgontrött. Det är inte säkert att han är vaken ännu. Men han är ganska lättväckt. Vi ska ta och stoppa in ena ändan på snöret genom röret så här. Ja, nu är han säkert väckt, det tror jag. Ja, vi ska se. Vi tar och stoppar in knuten också in i röret så här. Så. Bra. Nu ska han hjälpa mig att trolla. Det är den här lilla gubben som gör jobbet för mig idag. Jag ska bara säga min trollformel upp i fingern och så säger jag hej, hej, Conny Ray. Och nu måste han ha vaknat. Det måste han. Nu gäller det bara om han har hjälpt mig att trolla. Vet ni vad han skulle göra? Jo, han skulle hjälpa mig att trolla bort knuten. Och minsann, det har han gjort också. Men han fick ju fin hjälp också. Undrar ni vad gubben är? Ja. Ja, han finns inte i röret. Nej, det var trollformen. Ja, det förstod ni redan, ja. Det här, det är en toarulle, va? Ja, som jag bara har gjort lite finare. Man kan ju måla den för hand eller man kan sätta på sån här papper, va? Ja, det är mycket snyggare faktiskt. Ja, så blir det som ett litet magiskt rör, tycker jag. Man gör en riktig knut så att det verkligen sitter. Så. Mm. Sen så tar man den delen av snöret som går åt höger i det här fallet. När ni tittar på så går det ju till vänster då, va? Så stoppar jag igenom det genom röret så här. Mm. Sen kan man prata om en gubbe eller någonting, det är ju bara för att få lite roligt att prata om. Så stoppar jag in knuten så in i röret. I och med att jag gör det så försvinner knuten. Mm. Men så pratar jag om den här gubben och så bara för att det ska bli lite roligt. Mm. Sen så kan man säga trollform eller svänga med trollstaven. Är det knuten borta? Okej, okay, här är inte nej, knuten borta. Nej, men det var nära. Jaha, det var nära, ja. Man tar den enda som är åt till närmaste öppning utav röret om vi säger. In i röret och knuten är borta.